Våtedalen mellom Nordfjord og Sunnfjord, umåtelig vakker i fint vær, men heller utrivelig å færast gjennom når stormene soper ned der fjellsidene. Tidlig første nyårsdag kjører ekteparet Kvellestad gjennom dalen. Hun må til Skei på jobb, men dit når de aldri. Ja, vi kom kjørende her og så stormkula kom. Og stoppet bilen og holdt på bremsa. Og stod i ro. Og så ble vi da løftet opp og hevet rundt og nedover her. Det som da skjedde, det var at bilen stod, kom på hjulet igjen, så fri vei ut i å famle etter henne, instinktet som gjorde til det. Fant ikke hun. Steg ut av bilen og ropet. Og ikke fikk svar. Og tenkte det verste selvfølgelig, og grua meg for å ta under bilen. For det hadde jeg mulighet til å kjenne under bilen. Og det var så nifst at jeg liksom gikk rundt meg selv. Jeg kvei meg, rett og slett. Stakk så innat i bilen for å få fatt i en sko på en måte. Og få på seg å ramle av for å tenke. Og her enda rett i lommelykta. Og da fant jeg jo hun der borte. Hva forfatning var hun i da? Hun var bevisstløs og lå rett ut omtrent som en spiker. Så bein som en spiker, for å si det sånn da. Så, da drakk seg hun bort i bilen, han stod her. Men så var jo faren at bilen kunne begynne å trille igjen. Så da drakk seg bort i sandungen, som du ser her. Og tok dekning der bak. Før jeg da fikk somme meg så mye at jeg kom på, vi måtte prøve å komme oss opp på veien og opp i urene her fram og søke dekning der. Og slik så flykta vi faktisk stykke for stykke fram i hjørnet til vi kom hjem igjen. Og litt etter litt så fikk du liv i henne? Ja, hun våknet til seg selv litt halvannen kilometer. 4 kilometer er det hjem. En turen hjem, hvordan artet den seg da? Nei, delvis voldsomt, liksom at dette her, det greier ikke vi, liksom. At, og når det kom en kule, mens vi gikk, så, da, liksom, og nå ferer vi på elva. Han prøvde jo stadigvæk å søke ly bak store steiner og sånt, men det hadde du ikke hva særlig sans for. Nei, da, jeg protesterte vilt, jeg skulle hjem igjen. Da var... Du forlangte også at han skulle ha løkta, lommelykta tent? Ja, når han sløkte for å spare på batteriet, så fikk jeg panikk. For da ble alt svart, og så blåste og regnet sånn at vi så ikke noe før oss. Så liksom at da var panikken der med en gang. Atlanterhavsvegen ved Hustadvika. Eit ragnarokk av sjø og kav første nyårsdag. Alene der ute, vakta på bomstasjon, Jon Arne Selnak. Etter kort tid ble orkanen inn den første ruta i den vesle bua hans. Måten bare rømme under bordet mitt for å søke lyd av glass og stein og vær som kom inn gjennom ruta. Og når jeg lå på inne der, så tenkte jeg som så at er det virkelighet det som foregår ro? Og når jeg satt og så på veggene på bua mi, så begynte jeg å slå bule på seg. Så jeg begynte å tvile på hva lenge det stod der da. Og da hadde jeg et eneste alternativ, det å komme meg opp på bordet og spenne ut resten av vinduet som var igjen i karmen da. Og jeg fikk hoppa ut derifra og prøve å ta meg ut over til den der kombinert garasje og publikumstoalett som vi hadde ute der. Men det var noe i seg selv et krampetak. Jeg måtte nesten klore meg fast med katte for å komme meg over dit da. Og når jeg først kom inn dit, så tenkte jeg at her er det i alle fall trygt og godt å stå.
Men jag har inte för sagt det förrän jag hörde brak på nytt att jag då var det torvetaket så resten av garagen. Och då tänkte jag så att ska jag verkligen stå här och bli rädd? Jag har aldrig varit rädd för en av våra tidigare sjömån har varit borta lite kvart och så. Ja, han följde sig med i grunden liten där det stod. Havet var livsfarlig att färdas på. Skip som inte kom sig till lands fick stora problem. Flera gick på grund. En rad båtar vid kaj slet på töjningarna och ända i fjöresteinarna eller på havsens botten. Men räddningsskötarna måtte ut och hjälpa. Han var 110-15 knop i byen. Och folk måtte gå på däck bara och inte gå, det kraup för att hålla sig fast. Och det var ja det var infernalt väder alltså. Det var du inte var där lys i lykta och inte var där lys på land och sjöråk i högde med fjäll så vi det var vanskligt att orientera sig. Det har inte varit så gott känd i Sunda alltså så har det gått lux på land alltså. Det var det fälaste. Och vi måste släpa båten med ankar och allt på släp ut i fjörden. Så såg maskinisten en stor ting som kom viltande ned över sjön och då visste sig att det var den gula buda som är på Raudeberg, den bästa buda som vi säger. Den fick vi omtrent halva buda rätt i bauen så flisande folk. Så det var bara att stå till det och det är gott det är stålbåtar som tål det. Det är enast som tål när stora vägar går på, det är stål. Det är enast det är lite på. Hela färjeflåten hade landläge. Likevel var det ett par dramatiska färjeturer, en av dem på Sykkylvsfjorden. Färjekaja på Aursnes var ødelagt, och bilfärja som låg vid kaja höll på att förlisa. Vi måste besluta att komma oss härifrån, eller så ville båten bli knust mot färjekaj, färgelem och så vidare. Vi kom då 300 meter cirka framöver. Och där stoppade det. Vi blev pressade tillbaka av den ökande sjö och vindstyrke. Och jag måste själv idag besked till manskapet mitt att de måste komma upp på broen med livbälter, koste vad du vill. Fartet blev då lagt styrbord över i rättning Magerholmen för att komma runt in Storfjorden. Över halvparten av fjordens bredde blev brukt för att svinga fartet inover. Och vi kurset inover mot Sjöholt. Hur dramatiskt var det egentligen? Detta här kunde ända upp i fjöresteinen och i efterhand så fick vi också höra från trafikanter som stod på Aursnes att konklusionen deras det var att denna båten och manskapet vill vi aldrig se igen. Utanom denna fick också 4-5 andra färjekajer väsentlig skade. Småbåtflåten vart starkt ramponerad. Men här i Molde ville fritidsbåtarna ha fått det enda värre. Var det inte för att en fiskebåt slet sig och var ett liggande som värn för småbåthamnen. Dessa båtarna hörer hem i Kristiansund. Kolinache sköta slet på töjningarna lika efter att dessa bilder var tatt. Ägaren kom till samman med en kamerat. Och i ett desperat försök på bergebåten tog det sig ut över molon som var i färd med att bryta ihop. Ja, vi krypade lika mycket som vi gick upprest i varje fall för att komma oss bort dit båten då låg. Så jag själv bytte i line runt livet och ändrade mig delvis och delvis svömt ut då till båten. Hur lång var den svömmeturen? Det var cirka 30 meter. Och kamraten han stod också i vatten till livet eller väl så där. Han stod och till vatten upp mot halsen på grund av att molon då var väck och enda möjligheten han hade för att få fotfäste var då nere i sjön. Då det hade fått båten under kontroll i kvarförfattning var du då? När jag kom på land igen efter att arbetet var utfört så var jag sliten och det var frost i kroppen i vart fall. Har du gjort det en gång till? Nej, jag tror inte.